ganz make it hurt. From the heart of Stockholm, where traditions and foods from all around the world put together, we bring you this time a unique event that happens once a year. Everyone in one place, diverse in their look and cultures, united by a passion for food and a desire to explore and connect with new cultures. In this video, we have tried to make you experience this festival and hear the opinions of some visitors, the joy and happiness were evident on their faces. Welcome to Food and Culture, Stockholm Street Food Festival. Är det generellt om festival? Jättebra, jättefint. Om man gör sådana saker. Så vi har alla våra rätter mot att sova. Asiatiskt huvudspel och så vidare. Fortsätt kolla på hans videos. Han vet vad han gör. Det är fint väder. Olika kulturer. Jag har precis sett festivalen. Och jag tycker att det var trevligt. Jag har jättebra intryck. Det här är premiumburgare. You will find yourself sharing tables with strangers who become friends, all bounded by the love of exquisite cuisine. This is the Stockholm Street Food Festival. Men det ser väldigt trevligt ut. Det är otroligt mycket folk. Härligt väder, så vi är taggade. Välkommen till festivalen. Massor med exotisk mat. Jag rekommenderar det från Afrika. Det är helt enkelt att vi vill ha mat. Det är jättekul. Whether you are an adventurer in the realm of food, on your own or part of a large group, the festival provides the perfect backdrop for foraging new connections and create unforgettable moments. Visitors all of ages and backgrounds have found their purpose in the festival as it brought together various types of cuisine from countries around the world. Det är fint väder, olika kulturer. Otroligt att prova mat från olika länder. Ja, vi älskar det. Jag provade just Västafrika. Det var jättegott. Vad säger ni till dem som har missat den här dagen? De har missat fantastiska smaker från hela världen. Jag kom precis till festivalen och jag tycker att det var ett jättebra intryck. Det är väldigt mycket grejer att upptäcka. Jag är mest inriktad till ungefär texisk mat, alltså som är upplevd. Jag har inte gått så mycket just nu, men jag vill jättegärna upptäcka jättemycket mer, för det är ett jättefint ställe. Det är roligt. Folk var bra. Lite mer gemenska. Vill du ha en flanskstek? Vill du ha den vänstek eller medium? Medium, flanskstek, medium. Ni hittar oss i Caliente Köping. Tapas bar. Caliente Tapas bar i Köping. One of the main objectives of the festival is to promote cultural exchange and understanding by bringing together people from diverse backgrounds. The event fosters a sense of unity and shared experience through the medium of food.
So whether you are a food expert or a simple seeking an unforgettable day, the Stockholm Street Food Festival is a realm of flavor and introductions. The festival typically takes place in an open area, creating a lively and festive ambience. The setting allows attendees to enjoy their meals in a relaxed and communal environment. As we await the next festival, don't forget to join us on this adventure revolving around food and culture.